Vi kan ju inte säga direkt att det har gått någon nöd på oss med mat överhuvudtaget. Att vissa klagar över att vi har för lite mat och ditten datten tycker jag bara lite skrattretande. För vi har hur mycket mat som helst egentligen. Vi har haft det jävligt gött. Vi har inte lidit överhuvudtaget. Vi har haft det fruktansvärt bra. De gillar frosseri, lite bortskämda.